Kadete on his left foot takes a shot. It's in the back of the net. Well, that was rising perfectly. Alla pratar ju ändå om att allting med Guidetti är bra. Alltså, för att folk, man vet att folk läser det eller tittar på det. Jag vet inte. Alltså. Varför blir det så? Alltså, det är väl, det finns väl två sidor av de som läser det. Det är väl ena som älskar mig och tycker att jag är fantastisk. Tycker fan skön, frisk fläkt, grymt, han tror på sig själv, skönt. Och sen har den där fläkten som säger hoppas han bryter benet imorgon och aldrig mer spelar. Vad tror killen av sig själv, han är ju dum i huvudet. Typ. Så. Alltså, men jag brukar säga så här, har man ingen hatare så har man inte lyckats. Så jag uppskattar alla hatare. Jag tycker det är fantastiskt. Alltså, hata på liksom, era kommentarer. Det är ju rena alltså, fredagsmyset. Alltså, man bara sitter där och myser sig och läser alla roliga kommentarer som de har. Alltså, det är... Men du klickar in igen och läser skiten? Alltså. Ja, jag tycker det är kul. Alltså. Jag tycker det blir skitroligt. Alltså. Men alltså, det roliga är liksom... Alltså, ingen vågar komma fram och säga det till mig i ansiktet heller. Så det skulle jag uppmana folk att göra om du tycker någonting om mig, om du tycker jag är dålig eller om du tycker jag snackar för mycket. Så fan, ser du mig på stan, kom fram och säg det. Fan, du är sämst liksom, du snackar för mycket. Och om du... Har det aldrig hänt? Nej, det aldrig. Alltså jag har till och med konfronterat några som jag känner igen. Som jag har sett kommentera och så säger jag så här bara... Så har de kommit fram och frågat mig om en bild och säger, men sa inte du att jag var sämst förra veckan? Varför vill du ha en bild med mig? Och så vet de inte vad de ska säga. Då blir de så här helt spralliga och bara... Nej, men alltså det var... Så vågar de inte säga någonting liksom.